Och över hela världen pågår just nu intensiv forskning för att få fram behandlingsmetoder och vaccin mot coronaviruset. Och som bekant så finns det ju redan nu en hel rad olika tester där man kan se om man har haft sjukdomen och därmed har då antikroppar. Men vad innebär det att ha antikroppar? Är man immun eller inte? Mycket verkar fortfarande oklart. Välkommen hit Gunilla Karlsson Hedestam, professor i immunologi vid Karolinska institutet som just forskar på att kunna, vad ska vi säga, ta fram antikroppar som kan fungera både som behandlingsmetod och vaccin. Ja, först och främst förstå immunsvaret mot det här viruset. Ja, varför är det så viktigt? Det är ett helt nytt virus och även om vi har väldigt mycket kunskap om hur immunsystemet fungerar normalt sett och hur antikroppar binder till virus och blockerar virus och skyddar oss mot nya infektioner så är det alltid ett nytt virus måste man titta på i detalj för att förstå om det har några speciella egenskaper. Så att vi kan gissa oss till ungefär hur det är, men vi måste också ta reda på om det faktiskt gäller för det här viruset. Ja, då, så hur mycket skiljer sig antikroppar och virus då från varandra i sin konstruktion? Det är ju ett extremt smart system vi har som har, vi har haft med oss för att skydda oss mot alla de här möjliga patogenerna som vi kan träffa på i våra liv. Så egentligen har vi möjlighet att känna igen vilken typ av virus som helst. Och vi producerar antikroppar som binder virus på många olika sätt. Så om vi säger att du har miljontals antikroppar som normalt som cirkulerar i din kropp. Och när du nu kommer en ny infektion, då gör kroppen ett hundratal kanske väldigt unika antikroppar mot just det här viruset. Men det kan vara så pass många. Det kan i stort sett vara cirka 100 olika typer av antikroppar. Men alla försöker binda coronaviruset på olika sätt. Och en del av de här antikropparna kommer då vara mer effektiva än andra. Men totalt sett så ger det oss... Vet kroppen att den ska bilda fler av just den sorten? Ja, därför att de antikroppar som binder bäst, och det som är så finurligt med det här systemet, att de antikroppar som binder bäst, de skickar en signal till cellen att börja kopiera sig, så får du mer av just de antikropparna. Så att... Ska vi titta? Du har tagit på med dig en väldigt pedagogisk bild av vad, om du också kommer upp och ställer det här. Detta är virus, inte coronaviruset i det här fallet ska vi säga. Ja, ett modellvirus ska vi säga. Två fläckarna har kommit dit av misstag, så de ska vi inte räkna. Vad är det vi ser? De flesta virus har då såna här små taggar på ytan som vi kallar spike-proteiner. Och det är de som binder receptorerna. Så när viruset ska ta sig in i en cell, då använder de här små blåa taggarna. Så att det är väldigt viktigt att förstå hur de ser ut i detalj. Sen kommer då en hel drös av antikroppar som försöker attackera det här viruset. Och här är då en antikropp som binder med den här lilla yttersta delen som är färgad grön. Så man zoomar in på det. Ja, och det här är en, om du kommer lite, stå lite närmare skärmen, det här är alltså en riktig bild. Ja, det är en riktig bild som är genererad från elektronmikroskopi och några andra metoder. Men då har vi så att säga zoomat in på den här blå ytmolekylen, taggen på viruset. Det är och nästan som en klo som liksom sätter ja, sig där. Ja, antikroppen kommer in som, och verkligen dockar in. Och har du då en antikropp som binder väldigt effektivt, då binder den också väldigt hårt och effektivt. Och då kan den blockera det här viruset från att ta sig in i nästa cell. Mm. Så att det är när man börjar gå ner på den här nivån som man förstår skillnaden mellan vilka antikroppar som är riktigt bra och vilka som så att säga försöker att binda men inte riktigt lyckas. Det här är kanske lite överkurs, men jag ska bara säga vad det här är. Ja, då går vi in ytterligare och nu går man ner så att säga hela vägen ner till atomnivå i stort sett. Och då kan vi se precis hur den här antikroppen dockar in i viruset. Mm. Och det är det som är avgörande. Så när vi studerar antikroppar, då tittar vi på den här nivån. Och det du sysslar med nu är att försöka då hitta den rätta antikroppen. Kan det vara flera mot coronaviruset? Absolut. Ja. Det är säkert. Alltså jag sa att varje person kanske gör ett hundratal. Mm. Men det som är intressant kanske är att förstå då de som binder absolut mest effektivt. Och sen är det också intressant att hitta antikroppar som kan binda andra coronavirus. För att det skulle ju kunna komma ett kusinvirus till det här viruset. Och har man då redan tagit fram en antikropp som känner igen coronavirus lite mer brett, då har vi kanske ett läkemedel som kan användas till nästa pandemi också. Och det ni försöker göra, eller skulle vilja göra sen, det är att klona de här? Ja, och det låter kanske knepigt, men det är standardmetoder för oss. Man använder genteknik och man plockar fram generna som kodar för de här antikropparna. Och då kan man också direkt producera dem i stor skala.
Och det, så att den här tekniken finns. Ja, och i den bästa världen, vad får den för effekt då när den får komma till en människa? Ja, och man, då är tanken att man har det som ett annat verktyg i den här arsenalen. Kunna behandla patienter med något som specifikt går på viruset. Och just nu finns det ju inga specifika antivirala läkemedel. Så att det finns ett stort behov att plocka fram de här som verkligen har effekt mot coronavirus. Mm. Jag kanske ska bara nämna att FDA i USA godkände det här remdesivir. Alldeles snabbgodkände skulle de vilja, ska man kanske också påpeka. Finns det någon risk med att det går så fort i de här processerna? Ja, jag tror att jag är lite tveksam till det här. Det går väldigt fort som du säger och det är stora kommersiella intressen bakom det. Mm. Så att, vi får se helt enkelt. Det finns ju inga jättestarka data på... Mm. Men innebär då, om man har antikroppar, att man inte kommer att kunna bli sjuk igen mot just det här viruset? Ja, och jag tror att alltså, generellt så när vi får ett antikroppssvar, då har vi en viss immunitet. Och vi kanske inte ska prata om total immunitet, det vill säga att man inte att man står emot infektionen helt. Men till någon, vissa gör det kanske, vissa har en grad av immunitet. Och det gör att de absolut kan bekämpa viruset snabbare om man skulle få infektionen igen. Och det är verkligen en skala. Det ser vi att personer som har haft väldigt allvarlig infektion, de har höga antikroppsnivåer och säkert väldigt effektivt immunsvar om de skulle råka på viruset igen. Sen är det en fallande skala. Men jag tror att även om man har lägre nivåer så har man ett visst skydd. Mm. Men det är ju väldigt populärt att ta de här snabbtesterna nu. Många kanske känner någon slags då viss trygghet i att de kan gå och besöka sina gamla och så vidare. Ska man känna det? Det här är ju väldigt omdiskuterat just nu. Och jag tror att det kommer lösa sig när allt det här har så att säga, testat och man har gjort de jämförande studierna. Det har inte riktigt hunnit ske än. Jag tror att vissa av de här snabbtesterna kommer visa sig vara ganska bra. Men vilka, om det nu finns 200 sådana på marknaden, vilket ska vi välja? Det vet vi inte än. Och sen ska man kanske, jag tror ändå viktigt att man nämner att ett snabbtest oftast inte har lika hög känslighet. Det är ju, om man tänker sig de här som ser ut lite som en graviditetstest, alltså du får ett streck eller inte. Det är ju väldigt lätt att producera ett sånt test som skulle kunna säljas på apotek. Men det är inte så vi gör på laboratoriet, för där gör vi mycket, mycket mer noggranna mätningar. Där man helt enkelt gör utspädningsserier och man tittar på vilken koncentration får du. Man kan plocka upp ett antikroppssvar som är mycket lägre om man använder en laboratoriebaserad test. Så därför är det viktigt med de här jämförande studierna. Mm. Ja, vi får se var vi landar, men de har sin plats i arsenalen i alla fall när det gäller att komma till rätta med hur vi ska leva med det här viruset. Jag tror att eftersom det finns ett sånt enormt intresse hos gemene man att veta om man har haft infektionen eller inte, så tror jag att det finns utrymme och det finns ett behov av en enkel test som man skulle kunna köpa själv. Men vilken det är har alltså inte utvärderats än. Mm. Har du själv testat det? Ja. Det har jag. Jag ska inte fråga om resultatet. Nej, jag hade önskat att jag var positiv, men jag verkar inte ha haft coronavirus. Nej, det är så det är fortfarande för många, både på gott och ont. Tack så mycket för att du kom hit. Tack.